Hej alla barn! Det är jag, den röda pandan Puckin. Idag ska vi göra smaskiga tårtbitar. Hej Puckins alla barn, vad roligt! Här har vi ju massa saker. Vi har lera och en form så vi kan göra tårtbitar som ska ligga på brickan. Och vi ska ha den här när vi gör grädde. Och i de här så finns det roliga dekorationer. Och frukter och bär och sånt där som vi ska ha på tårtan. Precis. Och jag vill att den första tårtan ska ha en beige botten och beige topp. Okej, då ska vi ta den beige leran. Så här har vi beige lera. Och den måste vi först kavla. Sådär, och nu ska vi använda den här formen så det blir en tårtbit. Sådär. Så nu har vi gjort botten till tårtan. Och så ska vi göra en till som blir toppen. Precis. Och den ser jättesmaskig ut. Det ser ut som karamell. Precis. Så då har vi gjort toppen till tårtbiten också. Och nu så ska vi göra det som ska vara inuti. Och vad ska vi ha nu för färg? Blå. För den ska smaka blåbär. Okej, då tar vi blå lera. Och här har vi blå lera som vi ska kavla. Vilken fin blå färg det är. Ja, det var det. Och så ska vi använda formen. Så där. Och då ska vi lägga den här biten på bottenbiten. Det ser jättefint ut. Jag vill ha en till. Och den ska vara grön. För den ska smaka päron. Okej. Då ska vi ta den gröna leran. Och här har vi grön lera. Och den måste vi kavla. Ja, så den blir platt. Platt som en pannkaka. Precis, Puckins. Så där. Så den här ska vi lägga på de andra bitarna. Så, och vad ska vi ha nu för något då? Jag vill ha rosa. Och den ska smaka smultron. Då ska vi ta den rosa leran. Och nu ska vi kavla den. Så där. Och så ska vi använda formen så att det blir en tårtbit. Och så ska vi lägga den på de andra tårtbitarna. Wow! Den börjar se riktigt bra ut. Men jag vill ha en till. En gul. Då tar vi gul lera. Och här har vi gul lera. Och den måste vi kavla. Precis. För annars är det svårt att göra en tårtbit. Sådär. Och då ska vi lägga den här på de andra tårtbitarna. Sådär. Ska vi ha någon sista färg, Puckins? Ja, jag vill ha vit. Jag tycker vit är en sån fin färg. Vit som snö. Då ska vi ta vit lera. Som vi ska kavla så den blir platt som en pannkaka. Så där, och så tar vi formen. Så, då ska vi bara lägga på den på de andra tårtbitarna. Och vad ska vi göra sen då, Puckins? Vi ska lägga på den där beige som är toppen av tårtbiten. Precis. Så där, nu ser den ju riktigt smaskig ut. Ja, det gör den, fast jag vill ha grädde också. Vit vispgrädde. Då ska vi fixa det. Så här kommer grädden. Så där, vi ska bara snurra ihop den här lite. Så, ska vi ha något mer på den här tårtbiten, Puckins?
Ja, jag vill ha jordgubbar. Och de ska vara röda. Då ska vi ta röd lera. Och vi ska göra 2 stycken smaskiga jordgubbar. Och vi ska ha den här formen. Jag älskar jordgubbar. Tycker ni att jordgubbar är gott? Så ska vi göra en till. Så där. Så nu har vi gjort 2 smaskiga jordgubbar. Så ska vi lägga dem på våran tårtbit. Ja, nu är den första tårtbiten färdig. Oj, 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 vad den ser smaskig ut. Men jag vill göra en till tårtbit. En chokladtårtbit. Och då måste vi ha brun lera. Brun som choklad. Då tar vi brun lera. Så här har vi en massa brun lera. Och vi ska göra 4 stycken bitar av den här leran. Ja, den ska bli en riktigt smaskig chokladtårtebit. Och då måste det ju vara massor av choklad. Precis. Så här har vi gjort 2 stycken tårtbitar. Och vi ska göra 2 till. Så att det blir 4 stycken. Så ska vi bara ta formen. Vad roligt det är att baka tårtbitar. Så där. Så då ska vi bygga ihop den här tårtbiten. Och vad ska vi börja med då? Den ska vara brun i botten. För jag tycker det blir jättebra. Sen vill jag ha vit. Okej, men då ska vi ta lite vit lera. Så där. Och så måste vi kavla den här vita leran. Ja, för den blir platt som en pannkaka. Och vi måste göra 2, för jag vill ha 2 vita tårtbitsdelar. Okej. Så där. Så då har vi gjort 2 stycken vita. Och då kan vi ju lägga den här, en av dem, på den andra tårtbiten. Och vad ska vi göra sen då? Ta en till brun ovanpå. Så där. Det ser jättegott ut. Vad ska vi göra nu då? Jag vill ha beige som karamell. Och här har vi beige lera. Hur många ska det vara av den här då, Puckins? Det ska bara vara en bit. För den ska vara i mitten. Okej. Så där. Så då har vi gjort en beige tårtbit. Och den lägger vi på den andra bruna. Ja. Sen vill jag ha en brun till ovanpå den beige. Okej, då ska vi lägga på den. Så där. Och sen då? En vit. Då ska vi ta den vita. Så där. Och sen den bruna som ska vara toppen såklart. Precis. Den ser jättesmaskig ut, den här tårtbiten. Ja, det gör den. Fast jag vill ha lite vit vispgrädde på den också. Då ska vi fixa lite vit grädde. Och här har vi vit grädde. Så där, vi ska bara slingra ihop den här. Så att den ser ut som en orm. Gräddeorm. Tokigt. Jättetokigt. Så där. Den ser jättetjusig ut nu. Ja, fast jag vill ha någonting mer. Jag vill ha chokladnallar. Och de ska vara bruna. Då tar vi brun lera. Och vi ska göra 3 stycken chokladnallar. Och då ska vi använda den här formen här borta. Den här, så att det blir chokladnallar. Smaskigt! Jag gillar choklad. Nästan lika mycket som jag tycker om broccoli. Vad tycker ni är godast? Broccoli
eller choklad? Vad busigt. Så där. Så har vi bara en nalle kvar som vi ska göra. Så ska vi göra sista nallen. Ja, det kommer bli så bra med den här tårtbiten, tror jag. Så där. Så då ska vi sätta på de här tre nallarna på tårtbiten. Ja, det kommer bli jättebra. Så där. Så nu är den här tårtbiten färdig. Wow, det ser jättesmaskig ut. Och nu har ju vi gjort klart alla smaskiga tårtbitar. Vilken av de här två tycker du ser godast ut? Den som är lite mer fruktig eller den som är lite mer chokladig? Det tycker jag också. Så jag ska käka upp dem här nu, så får vi leka tillsammans en annan gång. Hej!